Hej hej på er! Idag så är jag tillbaka med en ny video och idag är det en tagvideo. Jag blev taggad av Lisa Lobotomy här på YouTube att göra taggen ur min kamerarulle. Och jag tänkte nu, jädrar mig ska jag göra den. Så ja, vill ni se frågorna, svaren och mina bilder ur min kamerarulle så fortsätter ni att kolla. Din allra första bild plus din ålder och jag är 24 så det blir ju 25 bilden. Och det är en bild ifrån när jag var i USA förra året, i Miami. Och det är på shoppinggatan Lincoln Road. Så ja, det var en väldigt trevlig resa. Bild nummer 50 plus ditt födelsedatum. Och jag är född den 21. Så det blir en till bild ifrån min USA-resa förra året ifrån Miami. Och här åker vi en tur med båten och kolla på massa fina hus och sånt, så ja, den här bilden tyckte jag var fin. Bild nummer 100 och antal syskon du har, och jag har bara ett syskon, så det blir en till bild från min resa förra året, fast den här bilden kommer ifrån Jamaica och det jag tog på en maträtt som jag åt. Jag kommer knappt ihåg vad det är, men det ser ut som det är räkor och vet inte, gott var det nog i alla fall. Bild nummer 150 plus din mammas ålder, min mamma är 60. Så det blir en till bild när jag är ute och reser. Men det här är på flygplansvingen när vi sitter flyget på väg till Spanien. Också förra året. Bild nummer 200 plus din pappas ålder, min pappa blir 58. Snart så räknar med det. Och då blev det en bild på våran julgran som vi hade i vinteras. Jag älskar den, den är jättefin. Den är svart fast det syns inte. Bild 250 plus klädesplagg som syns just nu. Och det är väl bara min tröja. Och, eller tröja, jag har en jumpsuit på mig. Så det blir ju ett. Så då blir det en till bild från en semesterbild. Det här är ifrån Spanien. Vi var i Alicante förra året. Jättemysigt var det och jättevarmt och skönt. Din senaste bild minus så många fönster som finns i rummet och det finns bara ett. Så det blir en bild från när jag och min sambo var ute på en powerwalk igår. Det var jättefint väder och vi går längs lidan så det var jättemysigt. Vilka taggar du? Och jag taggar Juliette O. Jag taggar Jessica Karlsson. Och jag taggar även Casilaya Sandra Nildén. Så jag hoppas ni vill göra den här taggen med, för jag tycker det är jättekul att se folks bilder som de har tagit. Jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon och mina bilder, så ses vi snart igen. Hejdå!